Det är många av våra tittare som så fort du kom ut här på scenen blev väldigt glada. Hur känns det att vara med på Allsången i år? Det känns faktiskt väldigt kul. Jag har varit med innan, men det var väldigt, väldigt länge sedan. Och sist jag var med så var jag med bandet. Så jag tror att det var 2017 eller 2018. Nej, jag har varit med två gånger innan. Jag har varit med två gånger innan på Allsången. En gång med bandet, jättetidigt i vår karriär, och sen en gång lite senare. Det är ett jättemysigt program och det är väldigt kul att få vara en del av det. Men då är det första gången som soloartist. Ja, så äntligen får jag vara med. Vet du redan nu så här, vilka låtar ska du köra? Liksom, vilken allsång kommer du välja? Vad kan du berätta för oss redan nu idag? Jag vet inte riktigt vad, om man får berätta sånt där. Så jag kommer hålla min mun stängd. Men jag vet vilken låt jag ska köra och jag vet vad för allsång jag ska köra. Jag var väldigt snabb på min allsång. Sen så måste man skicka in flera och välja på liksom. Men jag började ju bara med en. Och då så sa de jag jobbade med, nej men du måste skicka in två till. Jag bara, men jag vill inte köra någon annan. Men det blev den jag ville ha. Bra. Man ska ställa lite krav också.